Herr rektor, ärade diplomandi, ärade publik. Jag hälsar er alla varmt välkomna till Stadshuset. Mitt namn är Cornelia Sellman och jag studerar just nu tredje året på kandidatprogrammet Retail Management. Jag är även medlem av kårstyrelsen som klubbmästare. Jag har det stora nöjet av att vara er guide under årets diplomceremoni. Och nu ber jag att få välkomna Handelshögskolans studentkårskör Fridmans apostlar under ledning av Frans Jakob Rommel som kommer att framföra två sånger. Välkomna Fridmans apostlar. Gubben Noak var en hedersman. När han gick ur arken planterade han på marken. Mycket vin, ja, detta gjorde han. Och han rodde, Noak rodde ur sin gamla ark. Och köpte sig buteljer som han säljer, sådana man säljer. För att dricka på vår nya park. Han visste, han väl visste att en människa var törstig av naturen som de andra djuren. Därför han och här för han och vi planterat har och lilla bam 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 bam. Gubben Noak brukte egna hår. Piträgg hakan trinder, rosenröda kinder. Drack i botten, hurra och gutt hår. Det var lustigt, då var lustigt på vår gröna jord. Man fick väl, vilket är bästa, inget är bästa,
litet dukat bord. Inga skålar gjorde besvär. Då var inte läran, jag ska ha en äran. Nej, i botten man drack så här. Nej, i botten drack du så här. Ärade diplomandi, ärade gäster. Nu har jag den stora äran att få lämna över ordet till Handelshögskolans rektor, professor Lars Strannegård. Kära diplomandi, kollegor, föräldrar och vänner och mina damer och herrar. Handelshögskolan har ett flertal olika entréer. Den mot Bertil Ohlins gata, mot lekparken som vetter mot Observatoriekullens vackra parkområde där barnen leker och naturen är nära. Och så är det kopparporten som går rätt in i studentkvarten där slitaget är hårt och det luktar gårdagsfest och gamla sopor. Och så finns det Sveavägsentrén, den stora ekporten som är så hög. Man känner sig som en liten myra när man spanar upp mot ekportens topp, meter efter meter högt där uppe. Och Handelshögskolans ekport är ett betydelsebärande arkitektoniskt element. Byggnaden på Sveavägen 65 ritades under 20-talet av Ivar Tengbom under den period då han kan sägas ha stått på toppen av sin arkitektgärning. Han hade då ritat det magnifika blå konserthuset på Hötorget och lite längre upp för gatan så färdigställdes alltså Handelshögskolan. Och just den gigantiska porten var byggnadens signum och byggnaden har ansetts vara ett utsökt exempel på nordisk klassicism. Och Tengbom själv sa så här vid invigningen då självaste kungen närvarade. Vad fasadbehandlingen beträffar så har jag varit påverkad av de stora måtten. Det är ej underligt att mina tankar då fara iväg söderut för att dröja vid Romas och Napolis mäktiga av storhet och enkelhet präglade fasader med en kraftigt betonad portal som enda särmärke. Och när jag själv väljer ingång till Handelshögskolan på morgonen så tar jag oftast den kraftigt betonade portalen. Och jag väljer faktiskt att gå ut genom den också. Så när man går ner för den här mörka trappan så möts man av den kompakta bruna väggen och så öppnar man dörren ut mot friheten. Och det är någonting visst med ekporten. Ni, kära diplomandi, vet det så väl. För handelsstudenter talar ju själva om känslan av att gå in genom porten och den första dagen när studentkåren välkomnar alla som småttingar så står dörrarna på vid gavel och trapphuset fylls av ljus. Och den som är uppmärksam ser att entrékort och programblad idag, ja, hela faktiskt det grafiska programmet, inte bara är fina rektanglar och kvadrater, utan mönstret är taget från Tengboms ornamentik på ekporten. Och vi har valt ekportens estetik för att portalen, alltså dörren, stämmer så väl överens med vad vi vill att Handelshögskolan ska vara. Den övergripande metaforen är att studenterna ska gå in genom ekporten och sen ska 100 andra portar öppnas upp. Den ska fungera som möjligheternas port och det är vad en utbildning vid Handelshögskolan ska ge, nämligen frihet att välja, möjligheter att välja. Så Handelshögskolans riktiga mål är att i sin helhet fungera som just en dörröppnare
Så Tengboms portal är kunskapens port, och kunskapens riktiga kraft är att den ger makt, framförallt makt att välja. Så Handelshögskolan är valmöjligheternas byggnad. Och en dörr är alltid en skiljelinje mellan två olika rumsligheter, och det sker ett slags transition när man går över tröskeln. Ekporten innebär ett slags liminalitet. Du startar ett nytt kapitel i ditt liv när du går in för första gången, och du startar också ett nytt kapitel när du går ut efter utbildningens avklarande. Så tillvida är en dörr också instängandets och det samtidiga utestängandets metafor. En dörr skapar ju inklusion men också exklusion, och en distinktion mellan inne och ute. Och den dörrmetaforen gäller naturligtvis inte bara Handelshögskolan utan alla utbildningar världen över som ställer krav på de som antas. Och Handelshögskolan ska vara en plats som är öppen för vem som helst som har ambitioner, som är villig att lägga ner kraft och möda på kunskapsinhämtning oavsett vilken bakgrund man har. Ett lärosäte som är allt för homogent blir en mindre stimulerande plats helt enkelt. Det blir tråkigt, det blir ointressant. Så vi vill kort och gott ha studenter från olika bakgrunder med olika tankesätt, intressen och syner på livet. Och visst, Tengboms snart 100 år gamla port är ett stor och tung. Men som ni alla vet så behöver man inte öppna hela dörren. Det finns ju en liten utskuren dörr, väsentligt mindre där i ekporten. Det är som en slags kattlucka. Och den möjliggör ett mycket mer friktionsfritt flöde. Och just så vill vi att Handels ska vara för er som nu diplomeras. Porten in till Handels är på intet sätt stängd. Och ni som läser en master vet väl att så inte är fallet. Och vi vill just att kattluckan ska vara metaforen. Vi vill att ni ska komma tillbaka när ni vill. Och Handels är en del av er identitet nu och för livet. Och därför ska ni tänka på kattluckan. Låt Handels vara en del av era liv. Kom tillbaka när ni behöver det. Gå en vidareutbildningskurs, träffa era vänner och lär känna de nya studenterna. Handels är helt enkelt en portal till er historia och också till framtiden. Det går naturligtvis också att tänka på hur ekporten blev ert val, precis som i filmen Sliding Doors. Ni hade innan ni började så många andra alternativ, ni stod inför många val, men något, ödet, den fria viljan, gjorde att ni gick in genom ekporten. Och utan det inträdet skulle livet garanterat ha utvecklats annorlunda. Ekportsvalet kommer sannolikt att visa sig vara en av de mest inflytelserika val ni gjort med avseende på hur era liv utvecklas. Så om nu kunskap är makt och utbildning ökar ens frihetsgrader, så är frågan hur man ska hantera sin frihet. Jean-Paul Sartre, som fick Nobelpriset i litteratur år 1964, skrev att människans frihet är vad som skapar en djup existentiell ångest. Och som parentes kan man ju nämnas att han utnyttjade sin frihet att faktiskt tacka nej till Nobelpriset. Så han festade aldrig i den här salen som ni kära diplomander kommer göra ikväll. Så frihet är helt enkelt jobbigt. Att välja är jobbigt. Och varje val öppnar vissa dörrar och stänger andra. Jim Morrison, som var sångare i gruppen The Doors, sa en gång så här: "Expose yourself to your deepest fear. After that, fear has no power and the fear of freedom shrinks and vanishes." Så frihetens ångest bekämpas alltså, om man får tro The Doors, med just frihet. Och ökad frihet måste, även om det är ångestframkallande, vara målet med högre utbildning. Och Handelshögskolans styrelse har sedan något år tillbaka angivit ett utbildningsuppdrag för lärosätet som helhet. Uppdraget är helt enkelt en formulering av vad man kan förvänta sig av en student som är utexaminerad från Handels. De här lärmålen tar sin utgångspunkt i vad det är som gör att man behöver kunna när världen ser ut som den gör idag. Vad är det man helt enkelt behöver kunna? Nu när världen digitaliseras, robotiseras och präglas av artificiell intelligens och machine learning. Vi måste helt enkelt tänka efter hur man bäst utbildar i en tid när robotar och datorer kognitivt kommer att överträffa oss människors tankeförmågor. Och vi har då kanske inte just lyssnat på The Doors allt för mycket, men vi har tagit fasta på vad filosofen Ingmar Hedenius har sagt om den bildade och rätt utbildade människan. Och den rätt utbildade är den som är fri och levande i en osäker värld. Den är rätt utbildad som känner sig stabil och med frimodighet redo att möta omvärlden. Som med självkänsla och nyfikenhet kan säga: kom igen världen,
Bring it on, jag står redo. Som är analytisk, vänlig, ödmjuk och kritiskt och konstruktivt tänkande. Och därför har vi formulerat utbildningsmålen med frihet för ögonen i den engelska förkortningen FREE. Och F-et i FREE står för ett faktabaserat och vetenskapligt förhållningssätt. Handels är i grunden en vetenskaplig institution och vi tror på gedigna faktakunskaper. Detta är någonting som den svenska grund- och gymnasieskolan ibland tappar bort. Basen för kunskap är inte processer för att söka kunskap, utan det är kunskap i sig. Så har man dåliga faktakunskaper har man ingenting att bryta förutfattade meningar, nya uppslag eller aldrig så nytänkande idéer emot. Fakta är helt enkelt basen. Och i en värld av alternativa fakta av så kallade fake news och där företag som Cambridge Analytica och algoritmer formar våra världsbilder så blir det vetenskapliga och kritiska förhållningssätt centralt. Och när datorer kan härma röster och få oss att tro att någonting har sagts som aldrig har sagts eller någonting har gjorts som aldrig har gjorts, det är sådana deep fakes som kan få oss att tro att människor säger och gör saker som de aldrig någonsin har gjort, trots att vi ser inspelningar av det som är hur realistiskt som helst. Så vi måste helt enkelt faktabaserat öka vår sunda skepticism. Och R-et i FREE står för reflekterande och självmedveten. Ni måste reflektera över vad ni egentligen vill göra med era liv, vad ni tycker är viktigt och vem som egentligen bestämmer över era val. Ni har redan blivit utsatta för krafter som vill att ni ska göra vissa saker. Vissa jobb och livsval anses finare, bättre eller mer statusfyllda än andra. Men se till att lyssna till era inre övertygelser genom livet, inte bara nu utan genom livet. Och vi vill från djupet av våra hjärtan här från Handelshögskolans ledningshåll att ni ska syssla med det som ni verkligen engageras av. Vi vill att handelsalumner ska finnas på många positioner i samhället, gärna på oväntade sådana. Så lyssna och inspireras av andra, men gör inte det som andra vill eller det som ni tror att andra vill att ni ska göra. Var medvetna om vad ni själva vill och reflektera över era egna livsval. Och E nummer ett i FREE står för empatisk och kulturellt känslig. En empatisk person är den som har förmågan att se världen ur andra människors perspektiv, som kan ikläda sig deras kläder och föreställa sig hur det är att gå i deras skor. En empatisk människa förstår andra bättre. Man blir helt enkelt en bättre människa. En sån individ blir inte bara en bättre säljare eller marknadsförare eller kreditanalytiker eller chef eller ledare. Den som har förmågan att läsa andra kulturer, förstå människor från andra länder eller utbildningsbakgrunder blir också bättre i yrkeslivet och får ett mer spännande liv. Så kulturell läskunnighet är en central kompetens i dagens globaliserade och mångvetenskapliga värld. Och maskinerna är än så länge väsentligt sämre än oss människor på framtidens kanske viktigaste förmåga, nämligen att vara just empatisk. Och det sista E till FREE står för entreprenöriell och ansvarstagande. Ett entreprenöriellt förhållningssätt handlar om att ifrågasätta det rådande, om att inte acceptera status quo. Och det gäller att hela tiden tänka efter om det man gör kan göras på ett bättre sätt. Och här kommer kreativiteten och nytänkandet in. En handelsalumn vet vilket ansvar som vilar på axlarna. Ansvaret går långt bortom en själv och handlar till syvende och sist om vilken typ av värld som vi formar. Som sagt, med kunskap följer makt och med makt följer också ansvar. Så låt förhållningssättet FREE ledsaga er genom er livsbana. Och just nu är ni ju diplomandi. Ni har alltså inte fått era diplom än. Men om en stund när ni fått dem så transformeras ni på latin till diplomati. Ni går över en tröskel, ytterligare en gräns genom ett slags liminalitet. Och det hör man ju direkt på ordet vad ni därmed blir. Exakt, diplomater. Det är alltså er roll att ta ansvar för Handelshögskolan, att företräda den och representera den. Så ni har nu utrustats med kunskaper, färdigheter och inte bara ett så kallat nätverk, utan med riktiga vänner. Och detta i kombination med en examen gör att era möjligheter är i det närmaste obegränsade. Det finns så många i vår värld som saknar möjligheter, men ni tillhör verkligen inte dem. De dörrar som ligger framför er är oräkneliga och kan ta er till de mest häpnadsväckande platser. Så om inte ni, med alla dessa valmöjligheter, dessa frihetsgrader, väljer dörrar som gör vår värld till en bättre plats, då måste man ju verkligen fråga sig vem i hela världen ska då göra det.
Så kära diplomandi, snart blir ni diplomater. Det är era egna liv som står framför er, inga andras. Ni är bättre förberedda nu än för några år sedan och ni bestämmer vad ni vill fylla era liv med. Och jag vet vilket löfte om förändring och förbättring som finns här inne. Vinddraget från alla de dörrar som kommer att öppnas de kommande åren kommer verkligen att vädra vårt samhälle. Kanske till och med skapa en storm. Och när jag tänker på det så blir jag nästan lite överväldigad. Det känns till och med hisnande. Så tack för att ni tar på er ansvaret att vara Handelshögskolans diplomater. Tack till alla er diplomander för att ni arbetat så hårt för att uppnå de frihetsgrader som ni nu har. Och tack till alla er föräldrar, syskon, släktingar, vänner och lärare för att ni har bidragit till bildandet av de fria individer som idag tar emot sina diplom. Så nu till sist vill jag varmt välkomna er alla till detta tillfälle att få en glimt genom dörren till framtiden här i stadshusets storslagna inramning. Så välkomna och tack! Diplomandi, ärade gäster. Vid Handelshögskolan har vi som tradition att våra studenter och alumner underhåller vid våra högtider. Och jag har glädjen att meddela att alla uppträdanden under ceremonin framförs av Handelshögskolans studenter. Det är ett stort nöje att få presentera en av skolans studenter som går andra året på kandidatprogrammet Business and Economics. Vi kommer att få lyssna till Louise på flygel. Varsågod Louise. Thank you.
Diplomandi, ärade gäster. Jag har nu den stora äran att få presentera Karin Fernler som är programansvarig för skolans kandidatprogram Business and Economics. Herr rektor, diplomandi, ärade gäster. Det är ett nöje att få hålla talet till 2019 års diplomandi. Och inte minst är det ett stort nöje att personligen få gratulera alla er som har avslutat er kandidatutbildning vid Handelshögskolan. Jag vet att ni åtminstone i perioder har slitit hårt. Så en eloge till att ni inte har gett upp och grattis. Jag har två roller på Handelshögskolan. Dels är jag programchef för ett av våra kandidatprogram. Men min primära roll under huvuddelen av den tid som jag har arbetat på Handelshögskolan är att jag tillhör fakultet. Det vill säga de forskare som också undervisar eller faciliterar den inlärning som studenterna håller på med under 3 år. Och för mig så har undervisningen alltid varit en väldigt rolig och väldigt central del utav mitt jobb. Och av den anledningen så är det ju en fantastisk möjlighet idag att få hålla en sista föreläsning för diplomandi innan ni blir diplomati och Handelshögskolan förlorar kontrollen över er. Och vad passar då bättre än att berätta för er vad det viktigaste är som ni har lärt er på kandidatutbildningen och vad som också är viktigast att ta med er ut i ert fortsatta liv. Jag är inte säker på att rektor håller med mig, men det här är min uppfattning i alla fall. Handelshögskolans portalparagraf som formulerades 1909 lyder: Handelshögskolan i Stockholm har till ändamål att genom vetenskaplig undervisning och forskning befrämja affärsverksamhetens höjande inom landet. Och på de 110 år som har förflutit sedan dess så har ju en hel del saker hänt i samhället. Och idag skulle vi nog tolka paragrafen lite bredare. Att Handelshögskolan inte bara syftar till att befrämja affärsverksamhetens höjande i vårt land, utan näringslivets och samhällets höjande i stora delar av världen, eller hela världen, även om naturligtvis Sverige är lite speciellt på grund av att vi faktiskt befinner oss här. Att Handelshögskolan ska bedriva vetenskaplig undervisning ligger däremot fast. Och det väcker ju frågan, vad är vetenskaplig undervisning? Eller mer grundläggande, vad är vetenskap? Och jag tänker inte bjuda upp de av mina fakultetskollegor som sitter här nere idag att komma upp på podiet för att reda ut den frågan. För då kommer den planerade middagsbanketten i bästa fall bli en vickning. Men risken är väldigt stor att det blir en frukostbankett. Så jag ska nöja mig med att peka på några faktorer som jag tror att i princip alla forskare, man kan aldrig vara säker, men jag tror att i princip alla forskare kan hålla med om. Och jag ska göra det genom att peka på en liten kort personlig historia. För drygt 15 år sedan så kom jag hem till min systers familj för att hälsa på mina 2 systerdöttrar som då var ungefär 6 månader och 4 år gamla.
Och jag hade inte hunnit kliva in genom dörren förrän min då fyraåriga systerdotter Julia kommer springande och ropar Ka. De kallade mig Ka på den tiden. Ka, vad tar längst tid? Att gå upp ur sängen eller att gå till skolan? Och jag förstod senare att hon hade fått en sån här bok som barn får om klockan och tiden. Jag kom direkt från jobbet. Jag hade fortfarande undervisning och forskning i huvudet. Så utan att tänka på vem jag talar med så svarar jag: ja, det beror ju på vad man menar med att gå upp ur sängen och hur långt det är till skolan. Och så fort jag hade sagt det här så insåg jag mitt misstag, för jag såg ju fyraåringens totala förvirring över detta svar. Och precis då så kommer hennes pappa bakom henne och så säger han: Julia, du måste förstå att moster K är forskare. Hon kan inte svara på en enkel fråga. Kandidatutbildningen är inte en forskarutbildning, men det är en akademisk utbildning. Och vi lär ut ett vetenskapligt, eller om man så vill, akademiskt förhållningssätt till den kunskap som finns och produceras i världen. Och det finns några utmärkande drag när det gäller vetenskaplig kunskap och ett akademiskt förhållningssätt. En viktig sak är att alltid klargöra vilka antaganden man gör och vilka avgränsningar som görs. Att definiera de begrepp och variabler som används. Vad menas med att gå upp ur sängen? Menar man den här tiden som förfluter från det att väckarklockan ringer tills man har snosat tre gånger, raglat ut för att hämta morgontidningen, läst tidningen i sängen tills man inser att oj, nu är jag sen och störtar upp ur sängen? Eller menar man de här fem sekunderna det tar att störta upp ur sängen när man inser att oj, vad sen jag är? Hur långt är det till skolan? Alltså att avgöra det är ju ganska komplicerat. Då måste vi bestämma oss, hur ska vi mäta det här? Och då kan man ju till exempel tänka sig att man bestämmer sig för att okej, det är genomsnittsavståndet för de lågstadieelever som går i kommunala skolor i Stockholm och som är placerade enligt formen för närhetsprincipen. Och har man gjort en sån definition, då kan man naturligtvis räkna på det. Men då innebär ju det att alla barn som går i friskolor och alla barn som bor utanför Stockholm, det svar man kommer fram till, det kommer inte gälla dem. Och det här är en annan aspekt som är väldigt viktig med vetenskaplig kunskap. Att den har en begränsad räckvidd. Ett svar på en fråga gäller aldrig överallt och alltid, utan det har en begränsad räckvidd. Så i korthet, ett akademiskt förhållningssätt handlar om att vara medveten om villkoren för och begränsningarna i den kunskap som man själv producerar och att inta ett motsvarande kritiskt förhållningssätt till de kunskapsanspråk som produceras av andra. Nu är det ju så här att Handelshögskolans kandidatutbildning ger en grundlig duvning i de klassiska ekonomiämnena. Redovisning, finansiering, marknadsföring, organisationsteori och management, nationalekonomi, finansiell ekonomi, strategi. Och den här duvningen ger väldigt många handfasta och direkt applicerbara verktyg i form av modeller, metoder, teorier och också naturligtvis en mängd faktakunskaper. Och jag tror att det är ganska lätt att se för diplomandi att det här har vi lärt oss. Men samtidigt som man lär sig de här ämnena så tränas man faktiskt ständigt i att iaktta, att inta ett akademiskt förhållningssätt. Och den träningen, den är så mycket mer gradvis och så mycket mer subtil att jag tror att studenter ibland inte ser vad som faktiskt
händer med dem när det gäller deras förhållningssätt till kunskapen. För oss som har undervisat både på de första kurserna på Handelshögskolans första termin och också handlett och varit ansvarig för kandidatuppsatser som avslutar utbildningen. För oss är det däremot påtagligt hur inställningen och förståelsen till kunskap förändras. Alltså utmärkande för den första terminen brukar vara studenternas ibland paniska frustration över att de forskare som undervisar inte kan eller vill ge ett tydligt och klart svar på frågor. Frustrationen under den sista terminens uppsatsskrivande, det brukar snarare handla om att de där maximalt 12 000 orden som man har till sitt förfogande för att skriva uppsatsen inte räcker till för att ge ett tillräckligt nyanserat svar med tillräcklig tydlighet vad gäller definitioner, avgränsningar, begränsningar på den lilla, extremt avgränsade fråga som man försöker besvara i uppsatsen. Så man kan säga så här att efter 3 års kandidatutbildning på Handelshögskolan så har våra studenter helt enkelt blivit oförmögna att svara kort, koncist och enkelt på en enkel fråga. Och då har vi lyckats. Då är man färdig att diplomeras. Då kan man ju fråga sig, varför är den här kunskapen att inte kunna svara enkelt på en fråga så väldigt viktig? Jo, som vår rektor Lars Strannegård sa, så vi vet inte vilken värld vi utbildar er studenter för. Vad vi vet är att samhället ständigt förändras. Jag började på Handels för 35 år sedan. Jag kan säga att företag kan inte ledas och styras på samma sätt idag. Marknader ser helt annorlunda ut. Finansiella marknader fanns knappast. Samhället har förändrats. Och de här förändringarna kommer garanterat att ske under de 10, 20, 30, 40, förmodligen 50 år som ni måste arbeta innan ni kommer att bli pensionerade. Och när det sker så här stora förändringar, då kommer en del av de metoder, modeller, kunskaper som ni har lärt er på Handelshögskolan. En del av de verktygen, inte alla, men en hel del, de kommer att bli obsoleta. Men vad som inte kommer att bli obsolet, det är förmågan att inta ett akademiskt kritiskt förhållningssätt både till den kunskap som vi äger idag och den kunskap som kommer utvecklas i framtiden. Så, kära diplomandi, vad ni än gör i framtiden, tappa inte er förmåga att inta ett akademiskt förhållningssätt till de kunskapsanspråk som ni möter i framtiden. Upprätthåll den här förmågan, träna den, förbättra den och gör det vare sig ni fortsätter med studier eller går direkt ut i arbetslivet. Tyvärr så kan jag ju inte kräva att ni årligen ska skriva 4-5 sidor och ladda upp under assignment på vår hemsida så jag kan kontrollera att ni verkligen utför den här uppgiften. Men även om ni inte har Handelshögskolans piska vinande uppe över er, upprätthåll den akademiska fanan. Dagens och framtidens samhälle behöver människor som kan förhålla sig konstruktivt kritiskt till alla de mer eller mindre förenklade, ibland till och med falska, kunskapsanspråk som görs av varjehanda aktörer i samhället.
Ni har ett ansvar för hur samhället utvecklas. Och med de uppfordrande orden så vill jag än en gång säga stort och varmt grattis. Vi kommer nu att dela ut årets belöningar och diplom. Får jag be rektor stiga fram? Rektor kommer nu att dela ut årets belöningar och diplom. Vi kommer att börja med belönade studenter och jag ber att publiken inte applåderar under utdelningen. Grosshandlare John Lovens stipendium, Hanna Gedvall. Grosshandlare John Lovens stipendium, Tove Karlén. Paulsson Frinkners stipendium, Oliver Lindqvist Parbratt och Marcus Wennersson. Per Hillers stipendium, Sebastian Brändholm och Gustav Nilsson. Eli F. Heckschers stipendium, Elias Höckerfeldt och Sigurd Logdören. Staffan Viottis stipendium, Majed Habash och David Ölund. Per Hillers stipendium, Simon Eliasson och Martin Unge. Staffan Perssons stipendium, Caroline Fogelqvist och Moa Grönberg. Folke Kristenssons stipendium, Jakob Nordfeldt. Claes Robert Julanders stipendium, Erik Billebjär Ulriksson och Tove Karlén. Vi kommer nu att börja dela ut diplom till alla diplomander och vi börjar med ekonomikandidater Retail Management. Céline Abele. Katarina Alvén.
Johanna Arrhenius. Joakim Askling. Maria Bergsten. Isabelle Bjärlestam. Gustav Boström. Katarina Dahlgren. Emelie Ekholm. Sofie Eriksson. Lukas Faxå. Matilda Forsén. Marcus Galli. Tanja Gandrup. Victoria Gevärsdotter. Sebastian Gerlowski Karling. Krista Glödstav. Martin Gotefors. Anna Groth. Erika Hansson. Elisabeth Hellström. Brill Ivarsson. Vendela Johansson. Sara Ljungerid. Hugo Korsell. Klara Kvist. Josefin Lindersson. Emma Lindgren. Jesper Lundegård. Andreas Nilsson. Holger Norberg. Herman Olsson. Amanda Olsson. My Persson. Oskar Samuelsson. Rasmus Schaffert. Sofia Segerfors. Filip Särnhede. Johanna Sjödin. Nicholas Spears.
Ludvig Strand. Pavel Strand. Beate Wik. Lovisa Wilhelmsson. Tove Karlén. Erik Billebjer Ulriksson. Och så övergår vi till ekonomikandidater Business and Economics. Fredrik Agmén. Edvin Allander. Carl Adam Allner. Madeleine Ahlström. Benas Amadi Teshnisi. Gustav Ali Svensson. Filip Alenbrand. Fanny Almersson. Madeleine Almqvist. Andreas Andersson. Gustav Andersson. Filip Andersson. Sandra Andersson. Alexander Andevall Mårtensson. Sara Aperia. Lukas Aras. Sofia Arnekull. Edvin Arsnaj. Charlie Avevik. Erik Axdorff. Charlie Beck-Jansen. Emma Bäckman. Ebba Berbres. Johan Berglund. Anton Bergman. Erik Bergman.
Fredrik Bergman. Lukas Bergman. Harald Blom. Julia Blomstergren. William Bodelind. Kevin Bomboma. Nelly Brandin. Ragnar Boström. Axel Bryn. Sanna-Mari Belenius. Jakob Cederberg. Georges Chalami. Martin Dankler. Alexandra Daud. Ellen Daver. Helena Duval. Minette Donner. Linus Edgren. Johanna Edin. Johanna Elming. Nils Elmlund. Jakob Engdahl. Sara Engström. Alexander Eriksson. Niklas Ersson. Nicole Espelund. Amanda Falk. Hanna Falenius Lang. Shannon Felender Sai. Hanna Louise Forsman. Vilma Fransson. Johan Fritz. Maja Förberg. Felix Geisea. Oscar Gonzalez. Ellen Gran.
Ossian Granit. Alva Grundberg. Oliver Gustafsson. Filip Gustafsson. Erik Hallgren. Nils Halvord. Ida Hanhirova. Matild Hanell. Annie Hartman. Sofia Hederstjärna. Alfred Hedlund. Jenny Hedman. Rasmus Hegefors. Ulrika Heikkinen. Ida Hellander. Amanda Hellström. Emma Hellström. Maja Hellström Engerud. Edvard Herslov. Jakob Hesselvik. Louise Hjort av Årnäs. Olivia Hjelmstedt. Hannes Järne. Louise Hultman. Henrik Hellefors. Elias Högmark. Hanna Höje. Jesper Jansson. Rebecka Jansson. Ebba Järre. Amanda Johansson. Ebba Johansson. Gustav Johansson. Sebastian Johansson. Kristoffer Karlsson Svärd. Mattias Kartheiser.
Love Knape Pyk. Olivia Kräll. Carl Kugelberg. Beatrice Kyn. Lukas Kjellén. Niklas Kövames. Nils Lager. Adam Landberg. Julia Landjärts. Carl-Johan Langesköld Folke. Adam Larsfeldt. Axel Larsson. Mikael Larsev. Elin Laurén. Erik Lennar. Filip Lennhammer. Henrik Liljekrits Harrison. Johanna Lindfalk. Maximilian Linder. Sofia Lindgren. Walter Lindhagen. Sten Lindmark. Astrid Lindqvist. Elin Lindström. Johan Lur. Emil Lundberg. Viktor Lundbäck. Olivia Lundholm Viktorsson. Ingrid Lövman. Anton Löfstedt. Filip Mark. Erika Markör. Andrea Mattsson. Sofie Melin. Hanna Melin. El Mustakallio. Carl Männefors. Desiree Nilsson.
Gustav Nilsson. Julia Nilsson. Ellen Norberg. Ebba Nordahl. Emma Nordin. Felicia Nordin. Hugo Nordström. Oscar Norman. Hugo Näslund. Alice O'Connor. Jessica Ollus. Matilda Olsson. Matilda Olsson. Vendela Palmqvist. Fredrik Persson. Mikael Pil. Maximilian Risterer. Andrea Risberg. Julia Robert. Johan Rudelius. Johanna Sand. Denise Sandqvist. Saga Skele. Oliver Cirelius Hanes. Emil Sjölander. Ebba Sjöstrand. Johan Skantz. Jessica Sköldin. Johanna Sommarlund. Rasmus Steffensen. Oscar Stein. Jonathan Stenbeck. Daniel Sternegard. Hanna Stil. Matilda Strömbäck. Hanna Sundberg. William Svan. Daniel Söderberg. Sofia Sörensen.
Lisa Tegnér. Johanna Tell. Isabelle Tellin. Martin Tidesten. Emma Traholt. Michelle Tran. Linnea Tullberg. Marcus Undén. Fanny Vassén. Rina Weinman. Oliver Velin Odeback. Jakob Wellershaus. Lisa Wiklund. Liselott Willima. Viktor Wolf. Kimmy Sander. Joshua Sippis. Sara Öskog. Gustav Östblom. Marianne Österlund. Madeleine Österman. Ludvig Övergård. Sebastian Brändholm. Simon Eliasson. Caroline Fogelqvist. Moa Grönberg. Majed Habash. Elias Höckefält. Hanna Gedvall. Oliver Lindqvist Parbratt. Gustav Nilsson. Jakob Nordfeldt. Sigurd Log Rören. Martin Unger. Marcus Wennersson. David Ölund. Nu är det hög tid att applådera för alla diplomaterna. Hurra!
Ärade diplomati, ärade gäster. Nu kommer vi återigen att ha glädjen att lyssna till två av skolans studenter. Vi kommer att lyssna till Nelly som ska sjunga en sång från filmen A Star Is Born. Och hon ackompanjeras av Louise på flygel. Varmt välkomna Nelly och Louise. Wish I could have said goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I would have broke my heart in two. Trying to save a part of you. I don't want to feel another touch. Don't want to start another fire. Don't want to know another kiss. No other name falling off my lips. Don't want to give my heart away to another stranger. When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I'd find myself lying in your arms. And I want to pretend that it's not true. Again.
ärade gäster. Jag har den stora äran att få presentera Günther Mårder, alum från Handelshögskolan och även kårordförande 2005-2006. Välkommen Günther. Herr rektor, diplomati, ärade gäster. Att idag stå här inför er diplomati är en stor ära. Ni gjorde det. Ni har en återvärt examensbevis i er hand. Detta tillfälle tänkte jag ägna åt att tala om en känsla. Känslan om att vilja passa in. För 9 år sedan satt jag där ni sitter idag. Men det var inte självklart. Vägen dit var lång och inte alls så spikrak som jag tyckte att den var för mina studiekamrater. Rektorn hade säkert haft möjligheten att sparka ut mig från Handels eftersom jag snubblade kring den 7-årsgräns som fanns som maxgräns för att klara examen. Att jag ändå tog mig hela vägen till Blåhallen och diplomeringsceremonin 2010 har jag nog särskilt en person att tacka för. Handelshögskolans dåvarande prorektor, närvarande här idag, Carl Olof Hammarkvist. Det var årsskiftet 2008-2009 och vi befann oss mitt i finanskrisen och det talades om att det kunde bli den värsta depressionen sedan 30-talet. En rad oväntade och okalkylerbara händelser ledde fram till att jag hade antagit ett spännande offentligt jobb inom finansmarknaden. Visst, jag hade över 1,5 års studier kvar för att kunna ta den där återvärda examen, men en sån här chans kunde man inte bara missa. Efter att det hade blivit offentligt i tidningarna och jag var tillbaka för att avsluta de pågående kurserna så mötte jag Carl Olof. Min stolthet, den var stor. Jag som hade haft så många bakslag under de akademiska studierna hade plötsligt fått ett kvitto på att allt det där som jag gjorde när jag inte pluggade faktiskt var värdefullt. Han gav mig ett grattis, men hans blick var allvarlig. Han såg mig intensivt i ögonen och sa med bekymrad stämma: Günther Mårder, bli inte den första kårordföranden i Handelshögskolans historia som inte tar examen. Ja, Carl Olofs nackgrepp förändrade min målbild till att prioriteringsmässigt flytta upp examen till en toppnivå. Den här händelsen är skälet till att jag, likt er diplomati, fick uppleva denna diplomceremoni. Men jag skulle ju tala om känslan av att, vilja passa in. Känslan som vi alla har en relation till. Min känsla av att passa in på Handelshögskolan tog faktiskt ganska lång tid att etablera sig. Men den växte sig till en sådan nivå att jag fortfarande inte klarar av att klippa den navelsträng som successivt skapats mellan mig och skolan. Låt mig ta några exempel. Det tog mig 3 år av ansökningar för att ta mig in på skolan. Varje misslyckande följdes av 1 års intensiva studier för att läsa upp de betyg som behövdes för att öka sannolikheten att det blir antagen nästa år. Jag började fundera över om jag skulle passa in. Jag genomled 2 heldagar med psykometriska tester i Aula Magna för att kunna antas via kvoten personlighetstest, som på den tiden var en antagningsmöjlighet. Jag misslyckades båda dagarna. Jag funderar om jag hade fel personlighet för att kunna passa in på Handelshögskolan. Men tredje försöket så tog jag mig in bakom den stora ekporten som Lars så fint inledningsvis talade om. Efter första terminens studier blev jag kallad till studievägledare Renstjärna.
Hennes handslag var hårt och långt och samtidigt spände hon ögonen i mig. Jag hade klarat en av 5 kurser under första terminen på Handels. Hon undrade om jag hade den motivation som behövdes för att klara att ta examen från skolan. Jag tvivlade aldrig på min motivation, men jag funderade över om jag passade in på Handels. När andra terminen var avklarad var det många studenter som lyckades få eftertraktade internships både utomlands och i Sverige. Själv sökte jag inte ens. Jag tänkte att jag skulle nog inte passa in. Jag återvände istället till byggboden och de hantverkare som jag arbetade med under åren som snickarlärling innan Handels. Behovet av att känna känslan av att passa in är stark. Och det är därför vi som människor ofta står beredda att göra så mycket för att bevisa vår samhörighet och vår tillhörighet. Jag tror att vi alla minns den där veckan i augusti när vi en gång började på Handels. Alla kom från olika håll ute i landet med olika bakgrunder och erfarenheter. Men omedvetet började vi skala bort delar av vår personlighet och vårt tänkande. Vi började drömma om saker som vi inte ens kände till bara några veckor tidigare. Vi började göra saker som vi aldrig hade gjort tidigare och vi började tala om våra vänner utanför Handels som externer. Vi fick lära oss att vi var lyckligt lottade, att vi fick den bästa av utbildningar, att vi lade grunden för ett ovärderligt nätverk och att vi ovanpå allt detta även skulle vara ödmjuka. Många tillsammans med mig gjorde många saker för att just passa in. Men för varje termin som klarades av och alla engagemang som passerade så märkte jag en ökad acceptans och vilja för det avvikande. Allt fler insåg att den handelsnorm som vi tillsammans skapat inte var någon genväg till passion och lycka. Vi fick också med åren mer och mer kontakt med livet på andra sidan Handels och med det allt fler exempel på att det avvikande har stora fördelar. I en värld som ständigt predikar mångfaldens väl ska vi inte vika oss dubbla för att slipa bort det som gör oss till dem vi är. Där bär vi alla ett ansvar. Idag har du sannolikt äntrat en ny värld. Det kan vara arbete, vidare studier eller någonting annat. I denna nya värld så händer ofta samma sak som när vi började på Handels. Först vill vi vara som alla dit vi kommit innan vi inser att vi tillsammans blir bättre om gruppen drar fördel av sina olikheter. I den nya världen som du är i kommer du förhoppningsvis att få bevis efter bevis för att det som du under studietiden ibland ifrågasatte faktiskt har ett stort värde. Det är i alla fall precis vad jag har fått uppleva. Studentkåren lärde mig att motivera människor att arbeta mot gemensamma mål utan att ge någon monetär ersättning. Fattar ni vilket försprång man får när man kommer ut i arbetslivet och plötsligt kan ge lön för att få människor att jobba i en gemensam riktning? Kurserna i beslutsteori och kalkylering gav mig kunskaper att kunna övertyga. Redovisning, finansiering och finanskurserna rustade mig för att idag kunna göra investeringar i onoterade bolag utanför börsen. Statistikkurserna har givit mig möjligheten att kunna ifrågasätta när andra vill övertyga utan att ha torrt på fötterna. Engagemanget i börsrummet gav mig många sparringpartners som jag använder än idag. Och där fann jag också min första parhäst som jag kom att jobba tätt tillsammans med under de första 5 åren i yrkeslivet. Alla ensamma städningar efter fester i kårlokalerna gav mig kunskaper om hur viktigt det är att motivera sitt team att inget är över förrän sista biten i projektet är avslutat. Kursen i kulturekonomi gav mig en bred förståelse för kapitalbaser som inte är monetära och dessa basers påverkan på drivkrafter
i olika yrkesgrupper. De här kunskaperna använder jag dagligen när jag ska analysera politiken och skapa planer för att påverka. Jag skulle kunna fortsätta länge, men ni har fattat poängen. Med en examen från Handels har ni med er en verktygslåda som ni kommer att kunna ha en enorm glädje av. Och det är du som bestämmer vad du gör av den. Se till att ha en person som Karl Olof omkring dig. Nackgreppet kan du behöva. Se till att släppa tankar om att du inte passar in. Det är bara när du och andra ger vika för normen som den förstärks. Och lycka till på er upptäcktsfärd tillsammans med era välutrustade verktygslådor. Ni kommer att skapa stordåd. Grattis till examensdiplomet. Ärade gäster, ärade publik, familj och vänner. Jag hoppas att ni har haft en trevlig stund här i Blåhallen. Vi börjar närma oss slutet av ceremonin och snart tågar våra diplomander ut. Men innan vi avslutar har jag nöjet att presentera en grupp av fantastiska studenter. Förra våren så vann laget silvermedalj på Royals Cup. Ett europeiskt sportevent som hålls årligen i Holland på Maastricht University. Nästa vecka kommer laget att tävla på Euromasters, ett större event i Tyskland, och vi önskar er varmt lycka till. Laget coachas av studenterna Sara Gisslar, Gabriel Nelson Vedung och Linnea Sundman. Jag är så glad att få presentera SSC Cheerleading Team.